Hej, jag heter Stefan Pettersson och är vad man kallar en gedigen produktionsman med många års erfarenhet inom den tillverkande industrin, både i roller som vd och som ordförande. Ett tips som jag har till dig om du är på väg in i en roll som ordförande i ett nytt uppdrag. Tala tidigt om hur du vill ha det i styrelserummet. Berätta vilka värderingar som ligger varmt om hjärtat. För detta skapar alltså en trygghet i gruppen och det blir enklare att samarbeta och du får ett gott klimat i styrelserummet. Lycka till med ditt viktiga arbete och jag önskar dig en riktigt god jul.